Yes. Härligt. Hej. Det är bra. Jag vill faktiskt säga tack till er allihopa. Det här är en högtidsstund i en demokrati. Människor har samlats för att lyssna på en person som åtminstone anser att han har ett budskap att framföra. Och jag vill bara tacka er för den lilla stund vi ska ha tillsammans. Och jag vet att några av er nu vill säga, men jag är inte här av särskilt fri vilja. Det vill jag bara säga. Och jag sa till mina vänner innan vi gick hit, jag tänker inte applådera vad ni än säger. Men ni är också välkomna. Den 14 september ska vi rösta i ett val som ger makt och inflytande till politiska partier och politiska ledare i 4 år, fram till 1918. Nu ska jag nämna några av de punkter som är viktiga för Moderaterna. 2018. Jag gör alltid så här. Jag har ett test. Jag har ett test där jag kollar om ni hörde vad jag sa. Och valet vi pratade om sträckte sig alltså till 2018. Och nu ska jag berätta vilka punkter vi tycker är viktiga. Nummer 1. Och jag vet. Håll i er nu. Moderaterna tycker att det ska vara ordning i ekonomin. Jag vet. Jobbigt. Det är inte möjligt. Han sa det igen. Ekonomi. Budget. Nu säger han snart offentliga finanser. Nu orkar jag snart inte mer. Hur kan han vara så här? Har något gått sönder? Kan han inte någonsin göra något spännande? Han kan väl i alla fall elda upp en 50-lapp. Det är en stor förändring som har skett av den svenska arbetsmarknaden. De grupper som nu söker jobb står inte sällan en lång bit ifrån arbetsmarknaden. Så ser det ut i ett land där över 4,7 miljoner människor nu jobbar. Låt oss vara tydliga med den samhällsutmaningen. Ja, men jag vet vad arbetsgivarna säger. Ja, vi hade tänkt anställa en pigg utvecklingsbar 25-åring med 2 examina. Som är flytande i 4 språk. Som har långvarig erfarenhet av olika branscher. Som ser sitt arbete mer som en ideell insats för mänskligheten och har mycket måttliga löneanspråk. Aha. Okej. Okay. Jag kan berätta att de har fått jobb. Vi vill också ha mer matematikundervisning. Jag har varit den här våren runt i svenska skolor och lovat barn och ungdomar mer matematikundervisning. Det var en fin stund. Okej, så då. Nu kom du alltså hit, den här farbrorn, och berättar för oss att du har ansvar för det här nya betygssystemet där alltså A kräver mer än MVG. Stämmer det? Ja. Och nu säger du att det ska bli mer matematikundervisning? Ja. Alltså, vilken planet är du ifrån? För att man minskar flexibiliteten. Begränsa visstidsanställningar. Förbjud bemanningsföretag. Höj tak i A-kassan. Inför bensinskatt eller höjden åtminstone. Flygskatt. Lastbilskatt. Fastighetsskatt. Ja, det är 10 personer som längtar efter detta. Alltså, listan är inte klar ännu. Det kommer mer alltså. Sa jag arvsskatt? Sa jag kärnkraftsskatt? Sa jag vattenkraftsskatt? Samma 10. Bort med överskottsmålet. Höjda skatter på jobb. Sänkt skatt för de som inte jobbar.
Vänta nu, hur var skatteväxling? Hur var det? Höj skatten på det som är miljöförstörande och sänk skatten på arbete. Nej, säger de nu. Höj skatten på de som jobbar och sänk skatten för de som inte jobbar. Ja, det var nytt. Jag har åkt runt i skolor denna vår och frågat: mot vem krigade Sverige för sista gången? För låt oss hoppas att det är det. Och så fnissar alla, för de kan knappt komma på det. Och så säger man Norge. Då blir det så här: amen. Norge. Ibland är de ju lite irriterande. Men alltså. Tack ska ni ha.